Rätt fotbollsskor är avgörande för ett bra grepp och en positiv upplevelse på planen. Vi på XXL ger dig en snabb guide till hur du hittar rätt dobbar. AG står för Artificial Grass. AG-dobbar är mindre, mjukare och tål slitage. De är perfekta till konstgräsplanen. FG står för Firm Ground och är dobbar som är långa och hårda. De här dobbarna ger bra grepp på mjuk naturgräs. TF står för Turf. TF-dobbar är bra på grus, konstgräs och hårt naturgräs. MG som står för Multiground är dobbar som är mjuka och korta som passar bra till hårda och torra underlag. SG står för Softground och är långa dobbar som är bra grepp på våta underlag. Lycka till med matchen, oavsett väder och underlag.